Det är små rörelser på Stockholmsbörsen denna fredag om vi ser till en aggregerad nivå. Men rapportbolag sticker ut. Och i USA ser det ut att bli en sur öppning efter gårdagens marginella uppgångar. Välkomna till Börskoll. Det är fredag den 26 januari. Det är en rapportintensiv dag. Vi har med oss Nordeas Martin Bjursell i studion för att gå igenom några av de tyngsta rapporterna. Men det är inte bara boksluten som har kommit in utan även dubbla blanka rapporter på SCA. Vi går igenom anklagelserna och dagens kvartalsrapport här i studion. Och så zoomar vi in på Autolivs rapportrökare tillsammans med Handelsbankens Hampus Engellau. Det är mycket att hinna med och ännu fler rapporter att analysera. Och Martin Bjursell, aktiemarknadsanalytiker på Nordea, välkommen hit. Tackar, tackar. Vad tar du med dig från dagen? Det blir liksom en avslutning på en vecka som har varit väldigt intensiv rapportmässigt. Jag tycker ändå att det som sticker ut idag, det är väl egentligen Volvo och Autoliv kanske. Telia rent kursmässigt, men rapportmässigt är det de två. Och vad säger du om Volvo då? Det är ju den största bjässen. Vad är ditt intryck därifrån? Ja, det är det. Och initialt så tyckte jag, när man tittar på siffrorna, så blev man lite konfunderad. Det var ändå liksom, det var bättre på resultatet, men marginalerna var lägre. Utdelningen var ju fin, lite bättre än väntat. Det som var lite skrämmande i de termerna var också att man pratade lite försiktigt kring utsikterna. Sen har man liksom tonat ner det där lite grann under konferensen. Mycket engångseffekter som påverkade marginalerna. Och det visar sig, tror jag, att de kommer att kunna upprätthålla marginalerna även i en lite svagare efterfrågesituation. Så att, jag tycker nog ändå att den reaktion vi ser just nu är rätt motiverad. Mm. Vi har också pratat med Handelsbankens Hampus Engellau. Han ser aktien som fortsatt köpvärd och att marknaden kan börja bli het igen i slutet av året. Vi tycker ju att den här aktien har gått både bra i år och framförallt bra förra året. Från en då ganska liksom låg nivå. Och det vi ser framför oss fortfarande är att det här bolaget har gjort en resa lönsamhetsmässigt. Där man har strukturellt höjt sin lönsamhet. Och det där borde då betalas i högre vinstmultiplar, tycker jag. Utifrån bland annat om man tittar på hur mycket de har idag i rörelsemarginal jämfört med vad Scania hade för vinstmultipel när de var ett eget noterat bolag med liknande lönsamhet. Sen så är det väl också så att det finns fortfarande ett utbytesbehov i marknaden och den här nedgången vi nu ser nu, den är väl mer makrodriven skulle jag säga och driver av ett högt ränteläge. Så att mycket kan hända i år, framförallt om vi får så många räntesänkningar som marknaden väntar, så kan det faktiskt mot slutet av året igen vända upp lite grann. Även om jag tror att vi har passerat de här galna topparna som vi såg förra året. Så sa Hampus Engellau när han var med tidigare. Hela den här intervjun kan ni höra på di.se. Martin, du står och nickar lite här. Ja, men jag håller med Hampus i det han säger. Både kring liksom vad som kan komma att hända om och när vi får räntesänkningar. Men framför allt lönsamhetsbiten och den resan som man har gjort. Jag tycker man är ganska tydlig även nu. Man pratar om att man har en mer flexibel kostnadsbas. Man bör kunna, liksom, kunna hantera det. Vi vet också att eftermarknaden blir allt viktigare. Service, högre marginaler. Så att det här är, tror jag, ett bättre bolag idag och det motiverar en högre multipel, precis som Hampus säger. Och i samma sektor får man väl ändå säga, bilsäkerhetskoncernen Autoliv stiger ganska rejält på sin rapport, även om man har fallit tillbaka lite nu, upp 3%. Rapporterar justerat rörelseresultat på $334 miljoner och man räknar med att förbättra rörelsemarginalen under året. En bra rapport. Q4 ser ut att ha varit bättre än väntat egentligen. Jag tror att bilproduktionen generellt sett har hållit uppe bättre. När man tittar sen då på guidance framöver så tror jag ändå att estimatrevideringarna i samband med spåren av rapporten tror jag inte kommer bli så stora. Och det bygger på att guidance är precis i linje med konsensus. Och när man pratar marginal i Q1 så är den betydligt lägre än vad marknaden idag ligger. Vilket gör att
Det kommer bli lite grann som 2023, att de har liksom en hel del att bevisa sig. Och lyckas man med det, ja, då är det förstås bra, då kan man nå förväntansbilden. Men annars så kommer det bli tufft. Och jag tror också att osäkerheten kring bilmarknaden generellt sett under året kan sätta liksom lite press på den här. Så att jag tycker nog ändå att man tar emot den här rapporten positivt. Jag tror inte att vi kommer se så stora prognosupprevideringar. Jag tycker det finns en del risker både när det gäller volymer och pris framåt. Mm. För samtidigt tycker jag det är spännande att Autoliv har kunnat växa mer än fordonsmarknaden. Ja, nu har de fri guidat för det, men så är det ju. De har ju en jättestark marknadsposition. En marknadsposition som är nästintill liksom unik någonstans. Så att jag tror liksom för Autolivs del så handlar det delvis om att kunna upprätthålla marginalnivåerna. Och där kan man ju tänka sig att det kommer att bli tuffare när marginalerna är lite högre och bilproducenterna själva hamnar lite under press. Även här har vi lyssnat in på Hampus Engellau också från Handelsbanken. Han sa bland annat att han tror att Autoliv har många bra år framför sig, att man lyckas hantera den situation som råder i marknaden. Jo, men det är flera faktorer som driver tillväxten. Bland annat då så har man en orderbok där man har en högre marknadsandel än vad man har i försäljningen. Och i takt med att den här orderboken faktureras ut då, så växer man snabbare än bilproduktionen. Sen är det också så att vi har en strukturell tillväxt och det innebär att antalet airbags och andra typer av passiva säkerhetsprodukter i bilarna ökar. Vilket gör också då att i nylanseringarna så blir det ett högre installationsvärde per bil. Vilket är liksom en liten trend som rör sig hela tiden uppåt. Och sen på det så är det också så att när vi jämför bilproduktionen så jämför vi den i enheter. Och när vi jämför i Autoliv organiska tillväxt så har vi även en priskomponent då som har varit positiv givet att vi har sett en inflation då. Så att den där kombinationen då gör att Autoliv växer mer än bilproduktionen och kommer fortsätta göra så som vi ser en ganska god tid framöver. Där om Autoliv alltså. Men jag tänker vi ska prata lite om Telia också som alltså rapporterade idag. Det har varit en intensiv vecka för telekomjätten som alltså idag rapporterade ett justerat EBITDA-resultat och intäkter i linje med förväntningarna. Styrelsen föreslår en oförändrad utdelning på 2 kronor. Aktien handlas dock ner 3% och det är framför allt det operationella kassaflödet som man tillskriver det här rapportfallet. Har du kollat närmare på rapporten någonting? Ja, lite som okulärt så. Ja. Men jag håller med, det är egentligen den enda svaga punkten, det är kassaflödet och guidance för kassaflödet. Mm. Och det gör väl att då kanske vi kommer tillbaka till den här, och vi tycks väl göra det kanske delvis idag då, diskussionen kring är kassaflödet tillräckligt starkt för att man ska kunna liksom rättfärdiga de här utdelningsnivåerna. Mm. Och i och med att Telia är lite grann av ett yield case, ett utdelningscase, så får den lite stryk på det här idag. Jag tycker annars det finns ju andra saker som ändå liksom talar för Telia. Det är liksom räntor ner borde gynna Telia samtidigt som man under förra året också drabbades negativt av höga energikostnader. Så att jag tycker ändå att det ser helt okej ut. Mm. Jag förstår att diskussionen kommer upp i det här läget. Jag tror att i en lägre räntemiljö så hoppas jag att den här diskussionen kanske minskar. Här var ju också vd Allisons sista rapport. Vad säger du om hennes värv efter de här åren? Nej, men jag tycker de har ju gjort många saker och många saker liksom delvis rätt. Och kanske liksom inte aktiekursmässigt premierat så mycket. Men jag tror ändå att liksom Telia står nog lite starkare idag än vad de gjorde innan Ellison. Sen kan jag tänka mig att det här är ju ett stort bolag. Det tar lång tid att genomföra förändringar. Och en del av förändringarna de har de fortfarande framför sig. Så att fortfarande rätt intressanta utmaningar tror jag. Mm. Men ett bra jobb. Och slutligen då, i veckan så nåddes vi också om rykten om att Telia vill sälja TV4 för drygt hälften av det de köpte in det för. Mm. Tycker du att det är rätt väg att gå för Telia? Jag tror nog att det är ett rykte hittills och de är inne på att de ska arbeta med den här tillgången och göra den mer modern och på ett sätt kanske då mer säljbar. Mm. Jag tror att det är helt rätt väg att gå, att man faktiskt streamlinar det här och man gör det som man kan. Jag tror att man kan uppnå högre värden den vägen. Mm.
inte enda bolaget som har rapporterat. Det har ju varit en, man får väl nästan säga att dagens rapportflod har varit kulmen på den här veckan. Cloetta stiger 5%, konfekturbolagets vinst mätt i justerat rörelseresultat. 200 miljoner kronor, 9% högre än ett år tidigare och att jämföra med en vinstökning på 11% för ett kvartal sedan. Borde man vara nöjd med den här rapporten? Jag tycker att det är en ganska bra rapport faktiskt. Jag vet att vi som bank, vi blev faktiskt lite mer försiktiga till aktien rätt nyligen. Så att Q4 här, jag tycker den är stark. Den överraskar delvis på uppsidan. Det man kan se det är att det är prisökningar som slår igenom, som också driver på den här tillväxten. Och prisökningar kommer sannolikt att fortsätta, eller behöva fortsätta åtminstone, givet att råmaterialpriser stiger. Och det kommer väl kanske vara utmaningen då. Plus det som liksom har tyngt aktien tidigare med den nya fabriken som ska byggas och då ledningsförändringar. Så att det finns ju förstås massa frågetecken, men rapporten tycker jag är bra. Men om vi går in på de här ledningsförändringarna då. VD lämnar mitt i den Greenfield-investering som har varit kritiserad. Även ordförande avböjer omval. Vad innebär det för bolaget? Ja, de kommenterar ju delvis själva och säger någonstans att det är ett bra tillfälle att göra det. Det är bättre att göra det nu än mitt i en uppstartad process. Det kanske någonstans är rätt att göra det. Fortfarande så den som kommer har ju inte valt att göra den här investeringen själv. Men jag tror ändå att när man väl lägger fokus på rätt saker så då kommer även den nya vdn kunna driva en sån sak. Men det här med att man kommer behöva fortsätta höja priset, hur mycket är man villig att lägga på godis? Ja, det beror på vad man frågar. Frågar man mina barn, jättemycket. Frågar man mig, kanske lite mindre någonstans. Så det finns liksom inte så mycket substitut i det korta perspektivet. Liksom. Utan jag tror att vi är nog ganska benägna att vi kan betala upp. Sen kanske det kan ju få en mixeffekt, kan man tänka sig, att om det är kakaopriset som stiger så kan det vara som så att chokladälskare även kan tänka sig något annat. Men jag tror ändå att man är ganska benägen, att man vill man ha godis så väljer man ändå att betala för det. Och det är någonting som påverkar alla tillverkare, alla producenter. Så till sist på Cloetta, du sa att ni är lite mer försiktiga till aktien nu. Alltså, finns det någon uppsida här? Ja, men uppsida tror jag absolut att det finns. Svårare är bara att liksom hitta den här liksom riktiga triggern. För uppsidan är att värderingen är jättelåg. Vi har en direktavkastning som är god på runt 5%. Och sen så möter man lite tuffa jämförelsetal under första halvåret. I mitt scenario så kanske andra halvåret då när vi liksom får lite mer kött på benen kring den här uppstarten utav produktionsanläggningen etc. Så skulle det här mycket väl kunna bli en intressant aktie, men det ligger lite längre fram. Intressant om Cloetta alltså, men vi ska hasta vidare till nästa bolag som har rapporterat här under morgonen. Det är skogsjätten SCA som har kommit med en rapport där rörelseresultatet kom in klart över analytikernas förväntningar, men omsättningen sjönk oväntat mycket. Bokslutet kommer ju alltså efter dubbla blanka rapporter under torsdags eftermiddagen som fick aktien på fall. Martin, jag tänker att vi ska börja här med blanka rapporterna. Hur hanterar ni den här typen av rapporter när ni analyserar bolag? Nej, men de dyker upp från tid till annan och det kan absolut finnas substans i dem. Nu har inte jag tittat på detaljerna i de här två som har kommit. Mer än att det handlar om hur man värdesätter skogen. I vissa fall så kan man nog ta mer allvarligt på det, i andra fall kanske mindre. Som min liksom lekmannasyn är väl någonstans, det här är ändå liksom ett industrivärdenägt bolag. Svårt att se att liksom man skulle fiffla allt för mycket med värderingen. Så att möjligtvis att det är lite grann en höna utav en fjäder. Vi ska faktiskt gå och kolla på ett klipp, för det var Aktiespararnas chefsjurist Sverre Linton och DI:s Jesper Motander som var här tidigare idag. Och jag frågade såklart dessa herrar om deras syn på rapporten. Vi är uppenbarligen på eller väldigt nära botten i cykeln för skogen, för att rapporten är inte särskilt stark. Man ser att på vissa områden så kör SCA-verksamheterna precis på gränsen till olönsamhet. Samtidigt så klarar de sig bättre än många andra.
för att de har den här stora egenförsörjningen av skog, alltså vedråvara, både timmer och massaved. De har en egen logistikkedja och de har väldigt väl intrimmade fabriker. Mm. Det första intrycket är ju väldigt intressant här då, i och med att de här blanka rapporterna kom igår. Jag ska säga att blanka rapporterna riktade kritik mot SCA:s sätt att värdera sin skog. Och vi kan väl höra vad Ulf Larsson sa i Rapportmorgon i morse. Vi ska bena igenom den här skräprapporten steg för steg och sen så ska vi bemöta argument för argument. Så att jag menar vi får ta påstående och sen så får vi liksom ge faktaunderlag. Och det finns väldigt väl underbyggt naturligtvis. Vi är Europas största privata skogsägare. Det är ju en självklarhet att vi håller ordning på vad vi har i våra skogar. Att vi även dubbelkör mot officiell statistik och riksskogstaxeringen som är ju världens äldsta institution för att mäta hur mycket skog som finns på markerna. Så ja, men det här är ju, det borde vara helt uppenbart för alla att det här är ju någon typ av marknadsmanipulation vi ser här och det lyckades ju delvis igår. Det där var alltså SCA:s vd Ulf Larsson som riktade tillbaka kritik som blanka rapporterna riktat initialt om värderingen av skogen. Jesper, finns det någon fog för den här kritiken som blankarna har riktat? Nu vill jag vara väldigt tydlig med att det inte är jag som är domare i den här saken. Men en del av rapporten läser jag som att de kanske inte riktigt har förstått svensk skogslagstiftning, därför att man säger så här, ja men SCA de fular sig därför att de baserar värderingen av skogen på privata transaktioner. Ja, men det är ju för att vi har ju en lagstiftning som sträcker sig tillbaka till förra sekelskiftet när de stora bolagen mer eller mindre rövade åt sig småägare skog. De får inte göra stor, alltså ett bolag får inte äga mer skog. För att få köpa ny skog så måste du sälja motsvarande mängd själv. Så att en av få affärer som vi har att förlita oss på är den här stora affären för några år sedan när Bergvik Skog Öst såldes från Billerud till AMF. Och efter det så har vi bara haft privata transaktioner som påverkar det här marknadspriset på skogsfastigheter. Det är jättesvårt att lägga SCA till last. Därför att enligt de redovisningsregler som gäller så ska de basera marknadsvärdet på skogen utifrån marknadstransaktioner. Mm. När jag pratade med Ulf Larsson här för en timme sedan så sa han ja, och vi är också lite överraskade över att priserna på skogsfastigheter fortsätter att stiga trots inflationsutmaningarna som gör det svårare att finansiera köp. Men går de ner, ja men då får vi värdera ner skogen. Mm. Det är inte mycket mer med det liksom. Intressant. Jag tänker vi tar in Sverre Linton också, alltså chefsjurist på Aktiespararna. Vad tänker du kring den här typen av blankningsrapport där det är lite höjt i dunken, vad som är sant och inte? Nej, men jag tycker att det är väldigt viktigt när det kommer till den här typen av storskalig blankning och där man går väldigt, väldigt hårt och aggressivt framåt så att säga, att man också är transparent med sina, vad ska man säga, vad man baserar sina påståenden och sina ställningstaganden på, för att annars blir det ju väldigt mycket som jag tror vd sa här lite, det börjar närma sig kursmanipulation annars om man bara utan någon typ av fog går ut och basunerar ut att det här är fel, aktien ska ner 50% och så vidare, utan jag tycker att det är viktigt att man i samband med det här, med den här typen av storskalig blankning också lägger fram och är transparent med vad man faktiskt baserar det här på. Så att man kan från bolagets sida eller från marknadens sida bemöta och göra en egen värdering. Det som är lite särskilt i det här caset då, under gårdagen var det ju att det kom två blanka rapporter följande på varandra. Bara inom någon halvtimmes lopp. Har du några tankar kring det här, Sverre? Nej, de säger ju själva att det var en slump och inte synkroniserat, och det får man väl hoppas ändå, för att hade det här varit två synkroniserade rapporter de jobbar tillsammans, då blir det ju, då ser det ju inte riktigt bra ut. Då kan man ju börja misstänka att det finns ett syfte att trycka ner aktien än att så att säga verkligen också lägga fram ett tydligt och bra case för varför aktien är övervärderad. Det har varit mycket SCA idag. Vi pratade faktiskt också med Danske Banks analytiker Oskar Lindström. Och inte heller han anser att det finns något på att,
att anmärka på kring hur SCA värderar sin skog. Men han är inte speciellt positiv till aktien. Danske Bank har sedan egentligen början av december en säljrekommendation på aktien. Så att det jag ser nu, det är ju att det kommer att vara små förbättringar möjligtvis på priser under första halvåret. Men jag skulle vilja säga generellt sett så är ju bilden att de prisökningar vi ser är från låga nivåer och det är ju inte en starkare efterfrågan i första hand som drar, utan det är begränsningar i utbud. Det är så dålig lönsamhet hos många sågverk och pappersmassaproducenter ute i Europa att man lägger ner kapacitet, och då finns det möjlighet för de andra att höja priserna lite grann. Men för att det ska bli ett riktigt rally, det som krävs att man ska liksom se att den här aktien börjar dra, då behöver efterfrågan börja komma tillbaka. Och jag känner väl inte riktigt att vi ser det där ute nu. Tror du att aktien kan komma ner mer? Nu handlas den under vår riktkurs. Så att, och värdet per aktie som utgörs av skogen, om man nu tror på SCA:s bokförda värde, så motsvarar det 153 kronor per aktie. Och aktien handlar idag då till 139 kronor ungefär per aktie. Så att, den handlas ju till en rabatt mot värderingen av skogen. Och där lämnar vi SCA. Fortsatt i studion, och det är Martin Bjursell. Om vi tittar lite bredare, första rapportveckan avklarad. Har du någon reflektion över de konjunktursignaler vi har fått hittills från bolagen? Lite grann. Jag tycker att vi har ändå haft två bankrapporter, vi har haft ett par verkstadsrapporter, så lite slutsatser kanske man kan dra. Tittar man på bank till exempel, så är det notervärt att det verkar som att vi börjar närma oss toppen i räntenetto. Det tror jag inte överraskar jättemycket på investerare. Däremot så kanske det finns möjligheter till faktiskt ytterligare utdelningar framledes. Så det skulle kunna vara lite grann en sån här värderingstrigger för banker som annars just nu tror jag känns lite svalare. När det gäller det cykliska med konjunktursignaler, många av verkstadsrapporterna hittills tycker jag ändå visar på att orderingången för kvartalet åtminstone har varit lite svagare. Likaså marginalerna, även om resultaten har hållit uppe, så har faktiskt marginalerna varit lite under press. Så det indikerar möjligtvis att vi kommer ha en liten period här då där efterfrågan kanske ser lite svagare ut. Och i ett sånt scenario skulle jag kunna tänka mig att estimaten åtminstone, de lär inte söka sig upp utan faktiskt snarare neråt. Och att det kanske då ges liksom ett nytt läge för den som vill ta investering eller positionering i verkstadssektorn under det här Q1, Q2 kanske. Spännande. Och jag ska blicka lite framåt också. Vad ser du fram emot i nästa rapportvecka? Också en välfylld vecka. Det är några som jag tycker låter lite spännande. NCC till exempel. Får vi ytterligare någonting från byggkonjunkturen? Jag tror att det låter som att man har haft en väldigt stark orderingång. Det ska bli intressant att följa den. Nordnet blir kul att se också efter Avanzas siffror. Ganska lågt värderat. Kan bli rätt spännande också tror jag. Men huvudnumret för min del kommer att vara H&M faktiskt. Mm. Vad ser du där? Där förväntar man sig, eller kommer man väl framförallt titta på marginalerna? Ja, jag får nästan hoppas det. Men jag tror det. Jag tror att, liksom, att försäljningen kommer att vara lite svag. Det tror jag ligger i förväntansbilden redan. Så mycket fokus på marginaler. Och jag tittar lite grann på hur vi ligger i förhållande till konsensus. Och vi ligger fortfarande 8% över på EBIT. Så att det tycks som att vi är lite mer optimistiska till kostnadskontroll och det här kostnadsbesparingsprogrammet som löper. Och det gäller inte bara kvartalet, utan det verkar gälla för helåret också. Det är ingen som tror på det här marginalmålet ännu, åtminstone inte i estimat, på 10%. Så att lyckas man leva upp till det, då tror jag att det kan finnas fortsatt uppsida här. Mm. Spännande. Vi får se hur det blir. Stort tack Martin Bjursell för att du kom hit. Tack. Och med det ska vi vidare till de bolag som sticker ut extra mycket på både upp- och nedsida idag. Yeah.
Ja, e-handlaren BHG lyfter efter att ha kommit med sitt bokslut. Trots att bolaget redovisar en organisk tillväxt på -10% och stigande förlust så verkar marknaden vara nöjda med det justerade rörelseresultatet. Det landade på 54,8 miljoner över analytikernas förväntningar på 53 miljoner kronor. Och VD Gustav Örn flaggar även för att man 2024 kommer fokusera på att stärka balansräkningen och kassaflödet. Aktien är upp drygt 20% på fredagseftermiddagen. I USA ser vi chiptillverkaren Intel rasa i förhanden efter att bolaget lämnat betydligt svagare utsikter än väntat för 2024. Bolagets kvartalsvinst på motsvarande 5,62 kronor per aktie och intäkter på 160 miljarder kronor var båda över analytikernas förväntningar, men räckte inte långt när bolagets framåtblickande guidning alltså var betydligt sämre än vad marknaden hade räknat med. För första kvartalet spår bolaget en vinst per aktie på motsvarande 1,35 kronor och intäkter på någonstans 127 till 137 miljarder kronor. Analytikernas prognoser låg på en vinst på 3,43 kronor, intäkter på 147 miljarder kronor, alltså minst 10 miljarder mer. Rapporten får även andra bolag i sektorn att sjunka i förhanden. Nvidia tappar 0,5% medan stora konkurrenten AMD är ner 1,5%. Och AMD kommer ju med rapport redan i nästa vecka. Men vecka 5 bjuder också på mycket annat och Sofie Gräsberg ger oss agendapunkterna. Veckans makroekonomiska huvudnummer blir ju givetvis årets första räntebesked från Riksbanken. Det är också det första räntebeskedet som inte inkluderar en penningpolitisk rapport med prognoser. Väntat är i alla fall att Riksbanken åter lämnar styrräntan oförändrad på 4%. Men dagen innan Riksbankens besked så får vi räntebesked från Fed som även de väntas lämna räntan oförändrad. Intressant blir ju där att få indikationer om när räntesänkningar kan komma. Även Bank of England väntas lämna styrräntan oförändrad, men där ligger den på 5,25%. Och i veckan får vi även svensk BNP-indikator och inflationssiffror för euroområdet. Annars såklart fullt fokus på rapportfloden som fortsätter. När H&M rapporterar på onsdagen så får vi ha koll på marginalen som kom som en positiv överraskning i förra kvartalet. ABB har ju varit lite extra på tapeten i och med Ekos rapportering om att de utreds av amerikanska myndigheter för sina kontakter i Kina. Och Evolution, de väntas presentera ökat rörelseresultat till 336 miljoner euro, vilket kan jämföras med 280 miljoner euro i fjol. Och Electrolux som rapporterar på fredag har vinstvarnat inför rapporten och mycket tyngd av Nordamerika väntas de nu rapportera en förlust. Vi kan väl även nämna Volvo Cars. Aktien kallades ju nyligen för världens sämsta bilaktie av DI. Och SEB kapade värderingen i början av året och man skrev ner värdet på Polestar till noll. Och i Danmark så är det dags för läkemedelsjätten Novo Nordisk att rapportera. Men på tal om jättar så släpper fyra av megacap-bolagen i USA rapporter. Det är Alphabet, Microsoft, Apple och Meta. Det där var alltså nästa veckas agenda. Vi kan hålla oss till dagens nyhetsflöde ett tag till för att vi kan meddela att elbilstillverkaren Polestar varslar 15% av den globala personalen. Detta för att minska kostnaderna, rapporterar Göteborgs-Posten. En hel del alltså. Det är det verkligen. Det här är ju information vi har fått från flera bolag i veckan, ja, som ju faktiskt har fått till exempel Sandvik att lyfta. Absolut. Men jag kan rapportera också att aktien sjunker något i den amerikanska förhandeln. Men det finns ju gott om tid för det att ändras. Ja, för terminerna för USA, eller för Wall Street kan jag säga, de är försiktigt ner, så att trenden ser ju lik nande ut där. Stockholmsbörsen fortsatt försiktigt positiv och där ser vi då att Volvo Cars faktiskt är upp 3,5%. Så det är lite mixade signaler även där. Ska vi ta helg på det, eller? Det tycker jag att vi ska göra. Ha en trevlig helg. Hej då.